What it is, sweet chicks, det är jag igen, till Prince T. Jag är tillbaka med ett helt ny musik, reaktion, video som jag ska göra idag. Och så jag fortsätter bara göra min lilla maraton på morgonen. Det är, klockan är 6:30 och jag är så trött. Men som jag har sagt, jag kommer gå och lägga mig när jag blir klar med alla redigeringar och allt det där. Då kommer jag gå och lägga mig. Damn alltså, det var länge sedan, eller det var ett tag sedan som jag gjorde lite reaktioner och sånt, si och så, men det är inte länge sedan, men det har gått snart en vecka, men man är här i alla fall, man lever och man gör sitt bästa i alla fall att kunna reagera på allt som finns. Så, idag så ska jag, min nästa video sen ska jag reagera nu är Meron och Doniana, säg så, och det är en officiell musikvideo. Så det här kommer bli galant tycker jag, så jag är säker på att det kommer bli riktigt galant. Med 38 000 visningar och låten ligger på Spotify. Om den låten är fett bra så lovar jag att jag kommer lägga den på mina favoriter på Spotify. Alltså, eftersom det är så jag gör. Vissa låtar som jag diggar verkligen, you know, kanonbra. Så jag... As support, alltså de som är typ riktiga artister, eller de som börjar bli artister liksom, ifall om ni förstår vad jag menar, så de som kommer igång liksom med musiken, alltid bra. Okej, guys, så om ni är här för första gången, prenumerera på min kanal genom att trycka på den röda knappen, följ mig, prenumerera, alltså press the red button och följ mig på alla sociala medier när ni kan kolla på mig, där ni kan följa mig, gör så. Och ni kan, och detta blir toppen. Så, Meron och Doniana, säg så. Lego. Okay. Yo, simple seven. On the grind, what do they know? How Mexicans work for their pesos. I know G hit the gun like a Diego. He was ready for that work on the say so. Not bad. Yo, what you got for your fame though? You be talking real crazy all day, yo. Not bad, not bad. That's an awesome beat, dog. That's right, gangster. On the road ever since I was a kid, damn. How they told they would never ever make man. Now they ring every day, I'm a made man. Hey, on the grind, what do they know? How Mexicans work for their pesos. I know G hit the gun like a Diego. He was ready for that work on the say so. Not bad. Drake wannabe. Casablanca, Marocco. On the grind, what do they know? How Mexicans work for their pesos. I know G hit the gun like a Diego. He was ready for the work on the say so. Not bad. Alltså det här är riktigt bra. Tung. Say so, Gary.
God damn it, vad händer, vad händer, vad händer? Vad händer i det ända? Vad händer i det ända? God damn it, damn! Okej, men det var bra! Backstream Media! Damn, alltså det var så awesome, man! Riktigt awesome! Alltså jag diggade verkligen. Så... African connection där, alltså jag menar African artister som har kommit igång där. Men det är bra, så jag diggade faktiskt. Nu vet jag inte var den andra killen kommer ifrån. Säkert antingen Somalia eller... Okej, jag ser här på kommentarer Eritrea, så han är Eritreans. Så typical African connection right there. Marocko och Eritrea. Not bad. Så... Nej, men Meron och Dojana, alltså ni körde jättebra. Alltså ni dödade den verkligen. Alltså, det är så kul att se verkligen hur... Svensk hiphop börjar utveckla sig på ett mycket bättre sätt, alltså, om ni förstår vad jag menar. Alltså, det blir bättre och bättre att se på såna här artister som gör det verkligen till någonting vettigt. Det är kanonbra, jag diggar det. Jag diggar det faktiskt. Ja, om ni faktiskt diggar det, så vanligen och prenumerera på min kanal. Och följ mig på alla sociala medier som ni kan hitta mig på Snapchat, Facebook, Twitter. Facebook. Så glöm inte det. Och om ni också är intresserade av att lyssna på mina låtar, vanligen också att följa mig på min musikkanal som jag har lagt där. Där jag lägger nästan på alla mina musiktalanger som jag har. Och om ni tycker att jag är så pass bra och sånt, alltså. Jag försöker också göra så gott som jag kan och komma in i den här musikvärlden. Så det är alltid bra, det är alltid bra. Så glöm inte att prenumerera på min kanal och så ses vi igen. Okej, peace.